Daniel här. Snacka lite om DC's skateskor på Spring 14. Har vi Council S. En riktigt skön skatefavorit. Council har en aningen högre vulksula jämfört med den minimalistiska Tonic. Den är fortfarande väldigt bra flex som ger bra brädkänsla. Den har ett rent tåparti utan sömmar som kan repa upp sig. Den har Super Suede som är 50% mer hållbar mocka än vanlig. Den har även Impact S-sula som är en innersula som ger extra support på utsatta ställen, till exempel hälen och här under fotvalvet. Council S.